Pupiefniju, Frenkla, skrivare med A. A där. Då har vi AB genom 2. Det passar med 6B genom A. Så här kan ni göra direkt. Den här kan man stryka, de blir 1. Så har vi 6. 6b upphöjt till 2 genom 2 och då har vi 3b upphöjt till 2. Ska vi titta på b? Ska vi till oss ab genom 2 dividerat med 6b genom a. Det är samma sak som att skriva ab genom 2 multiplicerat med a. Vi byter platsen på täljaren och nämnaren 6b. Så har vi b och b där, täljaren och nämnaren, så det blir 1. Så har vi a upphöjt till 2 genom 12. 6 multiplicerat med 2 är 12. Titta på c, en annan penna kanske. Så. 2 genom a, dividerat med 2, så tar jag med 4a genom a upphöjt till 2. Så att säga, 2 genom a, multiplicerar med, byter vi täljaren och nämnaren, a upphöjt till 2 genom 2, så tar jag med 4a. Om vi gör så här, 2 multiplicerar med a, multiplicerar med a, dividerat med a, multiplicerar med, så har vi den här, vi har 2 och 2a, här är det, har vi 2 och 1. Så har vi 2 som är gemensam faktor. Så har vi 1 subtraherar med 2. Så att den a där blir 1. Den 2 blir 1. Så har vi bara a i täljaren och sen har vi 1 minus 2a i nämnaren. Ska vi titta på d? D är a upphöjt till 2, subtraherar med a, 1 dividerat med, oj, förlåt, 3, multiplicerar med 6 genom 4, a därmed 4. Den här delen kan vi faktorisera, det omvända konjugatregeln, så har vi a därmed 1, i parentes, multiplicerar med a subtraherar med 1 i parentes. Och sen har vi multiplicerat med 6 där då. Men om ni vill så ni också kan faktorisera 6. Det blir 3 multiplicerat med 2. Så att ni ser allting. Sen vi har 3 där multiplicerat med. Här har vi 4 och 1. Här har vi 4 och a. Så har vi 4 som är gemensam faktor och sen a plus 1. Då har vi 4 kan vi också säga 2 och 2. Det blir väldigt tydligt vilka som vi ska stryka. Eller blir 1, den här blir 1. 3 blir 1. En av tvåorna blir 1. Så den som är kvar är a subtraherat med 1 dividerat med 2. Det finns 2 där som är kvar.